Söndagsklubb. Vad gör man för så bra? Ha. Jag ska ta dig. Oj, har du missat bull? Åh, jag må ringa till. Jag må ringa till köpebil. Här på Åkerbrygge. Pip, pip. Mo, mo, ha, ha, ha! Jag ska ta det. Ja, hjälp mig! Åh, hjälp mig! Oj, det var bra att du får med spökelserna.